Varmt välkomna hit till Thule Teatern i Örnsköldsvik. Tack för att du vill dela den här stunden tillsammans med mig och tusentals andra människor runt om i Sverige som just nu deltar i en ljusmanifestation idag, 4 oktober 17.00. Den här konserten är en del av den ljusmanifestationen som heter Brinn för Esmeralda. Och vi tänder rosa ljus till minne av Lilla hjärtat. Flickan som aldrig fick fylla 4 år. Men jag vill också ge den här stunden till alla andra som behöver ljus och styrka. Ljusmanifestationens syfte är att sprida styrka för de utsatta barnen som behöver oss. Den kamp som måste bli våran kamp. Allas våran kamp. För dem. Esmeraldas familjehemsmamma Melinda, hon har startat en förening. Lilla hjärtat vänförening. Och hon jobbar där för utsatta barn. Och man kan stödja den kampen genom att skänka pengar. Vilket jag uppmanar alla er som tittar där hemma. För den här konserten live sänds på YouTube just nu. Och ni som tittar där hemma, skänk gärna pengar till den föreningen. Swish-numret har ni i rutan. Om vi skulle vilja dela med oss av den här stunden och delta i manifestationen mer än att bara tända ljus som vi här inne har gjort, så kan man ta en bild eller lägga upp en video och tagga på sociala medier med taggen Brinn för Esmeralda. Nu ger vi den här stunden all kärlek och styrka som vi kan ge. Rosa himmel över broarna och vattnet. Rosa himmel igen. Sitt bo ovanför mitt huvud. Hon gör mig lugn. Och hon viskar till mig att det jag säger dig. Hon har den vackraste
av själar. Hon är kärlek och hopp. Och hon berättar för mig hur mycket jag älskar dig. Det bor en ande vid min fot som blåser värme över huden. Det kittlar och du såg att jag log. Men när hon andas på mig är det för att jag ska komma och värma. Som gör en människa hel. Och jag hoppas att du orkar. Och att ängeln i rummet, det är henne du tröstande och varm, som en moderskärn på öppna sår, som en kärlek utan pris, en tanke utan harm. Vill du följa mig vart än jag går? Är du här hos mig nu? Jag kan se att det som var leder till något mer. Och jag kan känna hur min rädsla flyr. Och det är du som ger mig svar och gråter när jag ler. Vill du stanna här tills dagen gryr? Kan du höra mig nu? Barn ska inte behöva bli änglar, men vi ska visa änglarna som leker där uppe i himlen att de har gjort och gör skillnad för alla andra barn och utsatta unga. Vi ska visa dem att vi kämpar för dem tillsammans för att ge dem ett bättre skydd till en trygg uppväxt. Är du här hos mig nu? Jag lever.
Tusen tack och återigen varmt välkomna hit. Jag kommer under den här konserten vara ganska försiktig med hur jag uttrycker mig med ord eftersom mina personliga åsikter kan uppfattas som stötande eller att det går emot andras känslor och ställningstagande och så vidare. Så jag kommer försöka hålla mig till att uttrycka mig genom musiken och låtarna. Men det finns ändå några saker som jag känner att jag kan inte hålla inom mig som jag ändå måste få säga. Och de kommer jag dela med mig av nu. Barn ska inte behöva fara illa på grund av ett bristande rättssystem. Där de förflyttas mellan olika vuxna och familjer. Och där viktiga anknytningar bryts. Trots att det finns ett tryggt och stadigt hem som redan står öppet för dem. Ett hem som kanske har stått stadigt och öppet för dem i många år. Kanske hela livet. Det är där barnen hör hemma. I tryggheten. Oavsett vilka vuxna som kan ge den stabila tryggheten till barnet. Inga omständigheter kring myndigheter, vuxna eller föräldrar ska kunna ta ifrån barn den rättigheten. Det borde vara en självklarhet tycker jag. Jag kan förstå att tanken är god om att ett biologiskt blodsband ska prioriteras. Men det är samtidigt helt oförståeligt fokus för mig när det tar ifrån barnet sin trygghet. Jag kan förstå att det är svårt att jobba och arbeta med alla de här barnen, de här utsatta barnen. Och se allt det här som händer. Vad är rätt och vad är fel i de specifika fallen. Så jag vill ge en eloge till alla er som jobbar med de här utsatta barnen. Och vågar ta er an det och se allt det här. Och vill försöka göra någonting bättre för dem. Men jag vill också rikta ett stort nej och stopp till alla er som tar er rätten och makten att ta beslut och genomföra ageranden som är långt ifrån vad som är barnets bästa. Och det sker just nu. Det pågår nu. Där man genom makt kan ta ifrån barnet rättigheter. Och jag vet att det finns så många barn som far illa. På många olika sätt världen över. Och det är jättesvårt för oss som människor att ta in allt det här. Och känna att vi kan göra någon skillnad alls. För det är så många. Och jag vet, det är jättesvårt. Barn är på flykt. Barn blir utvisade till andra länder. Fast de inte har någon där som tar emot dem. Barn ingår äktenskap mot sin vilja. Barn kämpar mot sjukdomar som inte går att bota. Barn får illa. Och säkerheten tas ifrån dem när nedskärningar inom vård och skola pågår. Barn blir sexuellt utnyttjade. Barn blir misshandlade, mobbade, mår psykiskt dåligt. Barn blir familjehemsplacerade i ett tryggt hem för att sen bli dömda till att lämna den enda trygga familj som de vet av. Och barn dör. Det är jättehemskt att ta upp alla de här sakerna självklart. Överallt och hela tiden pågår ju det här. Och jag vet det känns övermäktigt. Men jag tänker ändå att vågar vi orka lite grann. Vi kan inte axla allting. Men vågar vi orka lite grann och göra skillnad för några barn. Då tror jag vi och självklart barnen mår bättre. Men att vi också kan känna att vi har gjort någon skillnad. Och vi kan göra skillnad. Och den här ljusmanifestationen tänker jag är ett rätt steg i rätt riktning. Och det görs ju väldigt mycket fint och bra. Men jag vill ändå uppmana att våga orka lite grann för dem. Jag tänker att äkta kärlek
oavsett familjeband, börjar i den stunden där vi är beredda att öppna vårt hjärta. Öppna upp hela vårt hjärta för någon. Och när vi vågar att trotsa rädslan av att kunna förlora den personen. Så fortsätter jorden att snurra
Solen går upp och åter ner. Månen hälsar på stjärnorna och natten mot dagen ler. Så niger sommaren för hösten. Bugar för vinter, välkomnar vår. Sekunder, minuter, blir till timmar. Blir till dagar, månader och år. Och de säger att du är död. Att du inte längre finns här. De säger att du är borta. Men jag vet var du är. Du finns i vågornas brus. Och i vindens lätta sus. I blommorna jag ser. Och i regnet som faller ner. Och så fortsätter jorden att snurra. Och solen går upp och ner. Månen hälsar på stjärnorna. Och natten mot dagen ler. Glaset är halvtomt just nu. Halvfullt om du varit här. Dagarna går men vill aldrig ta slut. Önskar jag var där du är. Gatorna ekar av dig. Minnen som alltid finns där. Allting jag ser är en film om oss två. Har fastnat i vår lilla värld. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Världen är gråare nu. Sommaren gick allt för fort. Nu nalkas våren och snart är du här. Längtat mer än du nog trott. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Saknar att fastna med blicken djupt i dina ögon. Tryggaste plats i min ensamma värld. Inga frågor. Med dig kan jag vara mig själv. Behövs inga ord. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor till dig.
Jag tänker att kan man fylla ett tomrum och en saknad med någonting? Att man tänder ljus, man kanske spelar musiken som personen gillade. Eller man gör någonting för sig själv eller någon annan. Så tänker jag att då ska man göra det om det känns bättre. Och det tycker jag att Darins låt beskriver så fint. Och innan jag sjöng En säng av rosor så läste jag en dikt. Och den är skriven av Sara Palmqvist. Nästa låt jag ska sjunga heter Never Be Alone. Och den tycker jag i det här sammanhanget handlar om, att, om en förhoppning. Om att man kan ge en kärlek till någon. En så stor kärlek till någon att den kärleken kan bära den personen genom livet, genom svårigheter och rädsla. En förhoppning om att personen kanske inte känner sig lika ensam när du inte kan vara där. En förhoppning som jag tänker att vi kanske behöver när vi går igenom svåra separationer, förlust, sorg och saknad. Ta en bit av mitt hjärta och min kärlek och behåll den i ditt eget hjärta. Så när vi inte är tillsammans kommer du aldrig behöva känna dig ensam. That one day I'll be around, I'll keep you safe, I'll keep you sound. But right now it's pretty crazy, and I don't know how to stop or slow it down. And hey, I know there are some things we need to talk about, and I can't stay. Just let me hold you for a little longer now. And take a piece of my heart and make it all your own. So when we are apart, you'll never be alone. You'll never be alone. Close your eyes, I may be far but never gone. When you fall asleep tonight, just remember that we lay under the same stars. And hey, I know there are some things we need to talk about, and I can't stay. Just let me hold you for a little longer now. And take a piece of my heart and make it all your own. So when we are apart, you'll never be alone. You'll never be alone. You'll never be alone. My heart and make it all your own. So when we are apart, you'll never.
never be alone. You'll never be Tusen tack. Eva Cassidy är en sångerska som jag i väldigt tidig ålder började lyssna på. Och jag har alltid älskat hennes innerlighet i hennes förmedling av låtarna som hon tolkade. Och den här Time After Time som jag precis sjöng, det var en låt som de hann spela in innan hon gick bort i hudcancer när hon var 33 år gammal.
Och nästa låt som jag ska sjunga, det är också en låt som hon har gjort en version av. Och den har gjorts i många, många versioner sedan 1939 då den skrevs. When all the world is a hopeless jumble and the raindrops tumble all around, heaven opens a magic lane. When all the clouds darken up the skyway, there's a rainbow highway to be found, leading from your window pane to a place beyond the sun, just a step beyond the you dare to dream really do come true. Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where trouble melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you står still. Jag vill vara här i tystnaden innan dagen blir till. Och du ligger bredvid, men så långt härifrån. Jag är så rädd för att förlora dig. Du är allt som jag har önskat mig. Du förstå vad kärlek är. Du får förlåta mina tårar. Hur ska jag göra för att kunna hålla kvar? En kärlek skör som glas, som den tunnaste is mellan himmel. När
när jag inser hur lätt vi kan förlora det vi har. Jag vill vara här och nu, våga ta varje chans och leva varje ögonblick med dig. Du är allt som jag har önskat mig. Du är den som får mig att förstå vad kärlek är. Du får förlåta mina tårar. Hur ska jag göra för att kunna hålla kvar? En kärlek hör som glas som ändå gör mig stark. Övervinner allt. Du förstå vad kärlek är. Du får förlåta mina tårar. Hur ska jag göra för att kunna hålla kvar? En kärlek har som glas. En kärlek har som tack så mycket. Skör som glas, en låt som Molly Sandén sjunger. Och det är väl så som kärlek kan kännas ibland, eller hur? Men jag tänker också att det är en titel som beskriver hur vi människor kan känna oss i stort. Att vi är sköra som glas och kan gå sönder. Det känns som så ibland. Men jag hoppas och vill tro att vi ändå alla önskar jag, men de allra flesta av oss i alla fall kan känna en styrka som kan liksom laga oss när vi går sönder. Och jag har ett halsband på mig idag. Lite svårt att se kanske på håll. Men det står stark skör. Står det på halsbandet. Och det här halsbandet har Elin Närpin tagit fram och tillverkat här i Örnsköldsvik. Och hon beskriver stark skör ordet så väldigt bra, och jag tycker att det passar in på hur jag känner mig och hur jag är. Jag kan vara väldigt stark, men jag kan också ha en väldigt känslighet och vara väldigt introvert. Men jag kan uppfattas hård och stark utanpå. Men det behöver inte vara hela sanningen alltid. Och jag tänker att även om vi är starka, så behöver inte det betyda att vi inte tar åt oss av saker som sägs eller skrivs om oss. Och idag tänder vi ju rosa ljus. Och det är ju då i grunden för såklart alla barnen. Men varför just rosa? Jo, Esmeraldas familjehemsmamma Melinda, hon har ju rosa hår. Och som ni kanske har märkt så har jag... Idag, till dagen till ära, har jag färgat håret rosa jag också. Och det har jag gjort som en symbolhandling för Melinda och hennes fortsatta kamp för de utsatta barnen. Och jag tänker, varför jag ens tar upp det här med rosa hår, det ska jag inte ens behöva göra, eller hur, egentligen. Men det skrevs ett Twitter-inlägg om Melinda och hennes... att hon är familjehemsmamma och att det kanske inte gagnade henne att hon hade rosa hår. Och där skrevs det av en före detta ledamot i riksdagen, numera jurist. Och jag känner att jag behöver inte säga så mycket mer än så, än att alla borde väl ändå ha samma villkor oavsett vilken hårfärg eller utseende man har. Alla verkar veta vem jag är, i alla fall de gånger jag gör fel.
Alla känner mig förutom jag. Jag som knappt bestämt vem jag vill vara. Fin och ful och allting däremellan. Aldrig mer men kanske en gång till. Jag vill ha det ofta, ha det sällan. Jag vet vad jag vill, jag vet ingenting. Känns som jag är gjord utav sand. Jag bygger högt och rasar ibland. Hittar mig någon helt annanstans. Där jag kan börja om, starkare imorgon. Känns som jag är gjord utav sand. Jag bygger mina murar för hand. River dem och testar mig fram. Så jag kan börja om större nästa gång. Jag tror jag har hittat hem. Och jag ska packa väskorna igen. Jag vill inte ha någonting för lätt. Måste våga trampa lite snett. Stark och svag och allting däremellan. Aldrig mer men kanske en gång till. Jag har inget val, jag måste välja. Jag vet vad jag vill, jag vet ingenting. Känns som jag är gjord utav sand. Jag bygger högt och rasar ibland. Hittar mig någon helt annanstans. När jag kan börja om, starkare imorgon. Känns som jag är gjord utan sand. Jag bygger mina murar för hand. River dem och testar mig fram. Så jag kan börja om, större nästa gång. Helt ärligt, finns det någon som är hel? Helt ärligt, finns det någon som aldrig någonsin gör fel? Helt ärligt, finns det någon som lyckas leva lycklig med ett yttre jord av sten? Helt ärligt, det känns som vi är jorden sand. Vi bygger högt och rasar ibland. Så hittar vi oss själva någonstans. Där vi kan börja om, starkare imorgon. Tidigare har jag valt att blunda. Jag har inte velat se och jag har inte trott att barn far så illa som de gör idag. I dagens Sverige. Och det blir för stort och det blir för svårt för att ta på och känna att man kan göra någonting åt. Men nu kan jag inte blunda mer. Nu har det fastnat i mig och jag kommer inte kunna släppa det. Och jag har gråtit många tårar för det här och inför den här konserten, ni ska bara veta. Så det känns så fint att ni är här med mig och att ni tittar där hemma också såklart. Och det är ju med frustration framför allt över att det är som det är. Och jag kan inte göra allt, men vi kan ju förhoppningsvis göra någonting. Och jag måste tro att det vi gör gör någon skillnad. Och jag måste tro att det jag gör den skillnad som det förhoppningsvis gör. Inför den här konserten och ljusmanifestationen har jag varit i kontakt med massor av underbara människor runt om i Sverige. Som just nu också håller en ljusmanifestation i sina städer. Och jag är så glad för alla härliga möten. Även om det har varit på distans och det är ett tungt ämne så har det varit jättefint. Och en av dem som jag har varit i kontakt med och haft en konversation med, det är familjehemsmamman Melinda. Och hon har delat med sig till mig att
Lilla hjärtat, Esmeraldas favoritmusik, var ur filmen, Disney-filmen Vaiana. Och därför tänkte jag sjunga en sång ur den filmen nu. Och den här låten passar så himla bra idag tycker jag. För den heter Vad jag kan nå. Och jag tänker att vi kan nå en förändring. Jag har länge stirrat ut över havet, aldrig kunnat förklara känslan som jag alltid haft. Jag ska bli en hövding, det är kravet, men jag lockas ut till havet som drar i mig med sin kraft. Jag vart helst jag går så finns känslan än, varje stig och spår leder hit igen, till en plats där jag inte tillåts vara, fast jag längtar dit. Se den gräns mellan himmel och hav som kallar. Kan någon förstå hur långt den kan nå? Ifall vinden i seglet på havet är med mig, vart bär det då? Om jag far, vem vet hur långt som jag då kan nå? På ön verkar allihopa trivas, sällan är det någon som kivas. Livet har sin gång var dag. Allt fungerar, allihopa håller på sina roller. Det borde kanske även jag. Jag kan styra väl om jag finner tron i ett starkt befäl, om jag tar en zon. Men här i min själ finns en annan ton. Är det fel på mig? Se det ljus ifrån himmel och hav, det bländar. Kan någon förstå hur djupt det kan nå? Jag vill följa det ropet som jag hör, låt det hända. Jag vill förstå, ge mig ut på en färd mot en annan värld. Se den gräns mellan himmel och hav som kallar. Kan någon förstå hur långt den kan nå? Vill ha vinden i seglet på havet där med mig. Jag vill förstå hur jag kan nå. Tusen tack. Under coronapandemin här så är det en låt som har blivit en utav mina absoluta favoriter. Och låten handlar om att man kanske ska tänka ett varv till och vara tacksam över det man har. Det är så lätt att tänka det man inte har. Någon annan kanske har det bättre. Det där, om jag får det där, då mår jag bättre. Eller om jag får det där, då blir jag lyckligare. Det är så lätt. Vi gör det allihopa hela tiden, tror jag. Ja, men den där tröjan var ju snygg. Jag skulle nog må bättre om jag hade den där. Och självklart ska vi ju göra sånt som gör oss glada och lyckliga och sådär. Men försök ändå att njuta av det lilla som vi faktiskt har i vårt eget liv. Njut av den där lilla stunden, kanske vid frukostbordet tillsammans med någon älskar, eller kanske när du sitter och läser korsord eller vad som helst. Njut av det lilla och ta vara på livet. Ditt liv är gott nog. Sitting here tonight by the firelight, it reminds me I already have more than I should.
No one to know my name. At the end of the day, Lord, I pray, I have a life that's true. Two arms around me, heaven to crown me, and a family that always calls me home. Four ways to get there, enough love to share, and sweet, sweet, sweet song. At the end of the day, Lord, I pray, I have a life that's true. Sometimes I'm hard on me, when dreams don't come. Of the day, Lord, I pray, I have a life that's good. Two arms around me, heaven to ground me, and a family that always calls me home. Four ways to get there, enough love to share a sweet, sweet, sweet song. At the end of the day, Lord, I pray, I have a life that's good. At the end of the day, Lord, I pray, I have a life that's good. Tusen tack, hörni. Jag vill tacka så mycket för att ni har kommit hit idag och delat den här stunden med mig, trots tårar. Och jag vill också tacka Ville Johansson och Simon. Nu ska vi se. Sjödin. De sitter här och gömmer sig bakom. Simon Sjödin och Medborgarskolan som har livesänt det här på YouTube. Och så vill jag tacka alla er som har tittat där hemma. Och jag önskar att ni vill skänka en slant till Lilla Hjärtat Vänförening. Jag har faktiskt kommit fram till min sista låt här idag. Och jag har valt en låt som jag bara älskar. Det är Danny Saucedos singel som han släppte här i sommar. Så tusen tack och våga öppna ögonen lite grann. Skänk en slant om du känner att du inte vill göra mer än så, om du har möjlighet till det. Eller tänd bara ett ljus, kan också göra mycket. Om inte bara för dig själv, för änglarna där uppe. Vill inte vara den som tror på konspirationer, lägger ingen tro vid några religioner. Jag hör mig prata högt när jag är ensam i rummet. Är det någon där ute som kan tänka sig lyssna, när vi känner oro, när vi känner oss ledsna, när mörket slutar tätt och allting bara tystnat? Med det liv som jag har fått vill jag skydda, skapa något, göra skillnad, göra gott. Jag kan inte göra allt, jag söker flera tusen fall. Så om du hör mig, sträck upp en hand. Oh, är det bara jag? Är det bara jag?
känner samma sak, att det finns någon mer, något som vi inte ser. Om du känner likadant så sträck upp en hand och låt mig höra dig. Kan vi någonsin lära oss något av våra misstag? Hinner stanna klockan innan blommorna vissnar? Höra melodierna som vinden viskar? På djupet är vi alla lika, på samma gång är vi helt unika. Kärlek är vårt sätt att vinna. Är det bara jag? Är det bara jag? Finns det någon där ute som känner samma sak? Att det finns någon mer, något som vi inte ser. Om du känner likadan så sträck upp en hand och låt mig höra dig. Känner samma sak, att det finns någon mer, något som vi inte ser. Om du känner likadant så sträck upp en hand och låt mig höra dig. Låt mig höra dig.